Thank you.
Passar inte att höja. Nej, skitigt då. Skitigt då. Ja, det var jättebra. Förutom att den Jonas bara smiter iväg. Ja. Yeah.
Come on, come on!
Thank you.
Thank you.
Första som åker till.
Hans, allt du säger hamnar här. Ja. Och inför laget. Säg inget ord. Det var bra.
Jag glömde det. Kanske inte målet blir. Nej. Inte godkänt. Ropa på domaren. Jag vågar inte nu. Jag vet inte hur jag gör. Men jag kan bara gå en och halv gång, tror jag. Det kan ju vara
lag. Good job.
Kärnmjölk. Riktigt svart. Ingen skatt på de pengarna. Eller på det köttet. Sätter de med. Det är bra.
Han får komma hit då. Var? Men skönt.
Ja. Ja. Alltså en ny Thank you.
Stativet får lite bara. Annars bobblar det så. Kan du inte hoppa där bak någonstans då? Hey,
Jag har nu, jag har nu. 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 Jag har nu.
Snart här som den är på 88. Mm-hmm.